när terrängen börjar bli lite lättare och jag behöver någonting att tänka på och uppehålla hjärnan med, så tänker jag att jag ska träna på att hålla i den här eländiga staven. Jag har ju hela vintern gått och hållit i knappen bara. Jag har så svårt att krama om eller hålla i saker med händerna. Men så nu är det till exempel vänsterhand som jag inte har någon känsel i, den här giftasfingret. Så ska jag träna på att hålla i liksom staven som på folkvis. Då kanske jag kan åka skidor lite bättre nästa vinter. Jag har kommit en bit på min vandring. Det är dag 10 och jag är snart i Ritsem. Där har jag sett fram emot att fylla på matförrådet. Jag tänkte att jag skulle vara ute och gå i ungefär 11 dagar till, men jag har bara middag för 4-5 dagar. Och eftersom Ritsem är ett litet centrum och ligger vid väg så har jag höga förhoppningar om påfyllning i matsäcken. Det måste vara att Gud ser mig. Men besöket i civilisationen, det blev en besvikelse. En påse med glutenfri mat, lite mer skavsårsplåster och möjlighet att ladda telefonen. Inget bröd, inga havregryn, inga soppor och framförallt inte mat för 7 dagar. För den som är glutenintolerant alltså. Med en bitter smak funderar jag på vad jag ska göra. I värsta fall, ja, då får jag gå ner till Kvicke och tänka besviket. Men lika bra att fortsätta. Det syns både på klopp, vad heter det? På spänger och markering och stigar och nyttjande och människor. Att vi har kommit till ett helt nytt ställe. Det är kanonväder och någonting som är så roligt. Det är att det är dags att byta karta. Nu har jag gått igenom hela första 100 000-delskartan. Säger vi hej då till den. Och så är det dags att vika fram en ny karta. Även om benen är tung så känns det som att det går ju framåt när man måste byta 100 000 kartor. Så, hatten av. Det blir en paus. Jävla räkmacka och hivas in mot Padjelanta. Det har varit lite onödigt lång dag idag också kanske. Inte tidsmässigt för jag har legat och vilat 2 timmar på lunchen idag. Men distansmässigt kanske, men det är lätt hänt när det blir så lättgånget. Jag har ju tänkt att jag skulle stanna och köpa proviant i Ritsem för de nästa dagarna, men det gick ju inte. Jag var ju på obra humör efter att jag såg att de inte hade något glutenfritt. Så är det glutenintolerans. Jag tänker att du ska fylla på lite proviant. Gör då inte det på STF i Ritsem. Nej. Däremot har jag träffat väldigt trevliga människor idag som har berättat att det kan finnas någonting vid en bro som kanske kan göra mig på bra humör. Och det är lite därför jag går på idag. Jag är lite spänd att se
det kan vara. Det är ett äventyr. Nu ska vi se. Så. Make a fish, make a swish. Kung. Det står en frysbox här. Mitt ute på fjället. Fascinerande. Okej, då ska vi se. Kolla! Kallrökt och varmrökt. Jag tror att det är varmrökt, ja. Okej. Bort med de här. Så där. Jag är slut på någonting måste ta den med, men så vi kan ta en lapp här. Ta en lapp. Så där. Då blir det en fisk till middag. Det var bra. Jag tror att det blir tältläger här. Det är ganska fint. Fy fan. Det blir gött. Nu är det mitt upp med det. Va? Fy fan vilken service. Tjuhu! Första morgonen med en sån här strålande sol. Man fick gå upp vid 5 och lägga sig i skuggan och sova ute istället. Dags att göra ordning fötterna. Idag är första gången på 4 eller 5 dagar tror jag, som jag hoppas att jag kan ha torra fötter i alla fall. Någorlunda. Så då är det bra att hitta upp dem på en gång, tänker jag. Hoppas att kängorna har torkat lite mer också. Det blir fin då, Badgelanda idag. Varmt. Så ja, visst. Inte de vackraste fötterna, men den här stora blåsan som är jättestor här, den har ju egentligen försvunnit, och den här stora tåblåsan som jag hade första veckan. Så nu är det bara skavsår, det är perfekt. Idag är en sån här knallsol då, som jag faktiskt aldrig inte haft på de här nästan 2 veckorna. Så idag skiter jag faktiskt helt i kaloriintaget, men jag ökar däremot på en vätskepaus en gång i halvtimmen också. Har man ingen bröd så? Det är dubbla känslor att gå genom Padjelanta. Dels så är det mycket folk och det kan ju vara trevligt ibland, men det är inte samma naturupplevelse när man måste stå i kö i uppförsbackarna. Men det positiva för min del, det är att det finns en del ätbart i stugorna längs leden. Ingen mat, men att kunna fylla på med till exempel ett paket påläggsskinka gör mycket till lunchen när jag inte har något bröd. Mitt i Padjelanta. 2 lösa hundar. Var kommer ni ifrån? Kommer ni från Aroslukta kanske? Helt stilla. Antagligen ovanligt och fantastiskt, men det gör det svårt att sova i tält. Kanske blir det på den här stenen jag sover.
Ännu en fin dag. Kan inte önska så mycket mer än möjligtvis lite vind. Men får njuta medan det varar helt enkelt. Säkert gjort halva Padjelanta nu. Mycket folk. Det är inte jag van vid. Värre ställen kan man ju ha och försöka sitta och knäcka ut de här fingrarna på. Krokfingrarna. Det går ganska bra, men det är jobbigt när det dunkar i dem. Den ena har ju ingen känsel i, så det är ju behändigt. Kan man göra som gryklapp. Ja, men den andra har jag bara fantomsmärtor i, så det är som dålig kombination. Nåväl. Töjas ut i Skara. Det är såna här enstaka dagar man har betalat priset för att jag inte har med mig någon myggspray, någon mygghatt eller ens någon t-shirt eller solkräm. Men det är få dagar, man får tänka på det. Lite morgonfix på går. Äntligen kom vinden. Nu är det världsomslag på gång. Hej ripis. Oj, ripugnar. Jag kan inte flyga så bra så tidigt. Äntligen så kom jag till Parfas kiosk. Och där minsann, där kunde man finna, kolla vad jag hittade. Potatismos såklart. Och så lite kött till det. Lite russin, lite olja till potatismosen. Och så titta, glutenfri tortillas. Det är väglöst land man hittar sakerna. Ja. Så nu blir... Jo! Och så inte minst filmade jag ju efterrätten på dagens lunch. 2 veckor sedan jag åt något färskt nu. Och för att komma undan solen under dagens lunch så gick jag in i kyrkåtan i Saltoluokta. Väldigt härligt. Väldigt stilla och väldigt svalt. Saftigt. Checkar av ännu en dag, och idag skulle jag beskriva som kanske lagom på något vis. Det känns väldigt lagomt. Jag kom fram i lagom tid. Jag hade 3 långa timmars pauser. 2 timmar i kyrkåtan och hos Parfa, och så 1 timme där jag bara låg och sov på eftermiddagen i solen i vinden. Hoppas imorgon blir lika spännande. Då ska jag tillbaka till Norge igen och lämna Padjelanta förmodligen. Men det var bra. Godnatt! Morgonbestyr. Om det skulle bli regn. Laga det här eländiga regnskyddet igen. Det är inte superlight eller något superflashigt vanligt Osprey.
har fan gått 1000 stycken känns så. Helt nätt inför den här turen. Ja, laga. Här till exempel. Ingen aning vad jag har gjort. Gått emot en kvist eller något kanske. Här har jag väl rispat mot någonting, kan man tro. Tejp. Sista dagen i Spängernas rike. Oops. Axan körs till. Oops. Rätt vad det är. När man går lite för egna tankar och lite för fort. Så dag 14 och turens första stopp på Tryne. Men så går jag ska tagga ner, inte gå lika fort och försöka hänga med lite mer på vart jag är någonstans. Det känns så himla fuktigt idag. Antingen är det att vi närmar oss Rötan eller så måste det bli regn. Det bara klippar tycker jag. Ja, det kanske inte är det bästa vandringsvädret, men äntligen får jag komma till en stuga som jag tittar på kartan sedan barnsben. Konsul Perssons stuga. Lunch med utsikt och Parfas glutenfria bröd. Det tackar vi för. Så där. Vi lämnar det lättgådda Laponia och Atlanta. Så går vi in i Norge, så då ställer vi om då våran klocka i vandringstid till norsk vandringstid. Här tar allt mycket längre tid än vad norskarna uppger. Men det gör ju när det är så här fint. Kolla! Superduper långa vadet. Ändå har jag gjort 2/3 av det. Snart så. Börjar närma mig här. Snart närmar vi oss dagens motivationsmål. Runt hörnet där blir det hyttekos igen. Det blir härligt. Kanske ett bad också. Välkommen till bords. Får man erbjuda dagens meny kanske? Ja men tack gärna. Nybakat glutenfritt bröd, lite ost på det. Och till huvudrätt så blir det potatismos och torrkött. Härligt. Och så till efterrätt har du lite choklad. Hur låter det? Tänk att du har burit det här i 2 veckor. Det är fantastiskt. Smakar det måltid?
är någonstans här som turen på riktigt börjar spåra ur. Inte bara börjar jag spela sketcher med mig själv, jag har även ångat på mycket mer än vad jag kunde tro på förhand. Jag sover inte i stugan enbart för att skämma bort mig själv. Jag har nämligen slut på kartor. Och det är ett stort problem. Någonting som är så roligt. Det är dags att byta karta. Nej, nu är det inte bara kul att gå igenom 100 000 kartor ganska fort. Ska jag kunna fortsätta att vandra i en vecka till så behöver jag helt enkelt få tag på en karta. Ja, här i stugan någonstans.